Du går in på appearance och sen gear. Nej, jag bara ska. Nej, jag vet inte vad jag säger längre. Hello guys! Välkommen tillbaka. Det är nämligen så att vi har en annan Lost Tapes-episod. Den hade kommit ut ungefär något innan min 1v1 mot Erik där vi råkade ha med bottar. Jag glömde också nämna att den spelades in typ den 8 juni. Ja, Nikola, för 2 år sedan. Take it away, mami. Fuck. Lyssna, jag ville säga till de som tittar. Det som händer här, jag är noob på det här. Erik vet typ... Jag ska coacha. Ja, Erik ska coacha. Så du kommer vara en sån där intermediate spelare med noob. Vad är det där för trappa den bara buggar? Finns en Molly och en nej där. Hejsan och mamma. Hejsan mamma och pappa. Jag undrar vad ni äter. Det kanske låter gott. Och vad blir det för efterrätt? Jag är hemma hos Katrin och Samuel. Och vi ska kolla på Simpsons. Du vet, jag vet, precis... vet vad jag ska göra först. Flytta över. Ja. Jo, vi sitter och spränger bilen direkt och ser porten. Shit. Så. Okej, kan vi gå in i bilen? Erik, jag håller på och dör. Oh, jag hoppar in i bilen nu. Bilen är borta. Vart är bilen? Är du säker? Psych! Okej, vi går. Jag vet inte. Okej, bra. Hoppa in i bilen. Okej. Okay. Det är bara att skjuta sönder bilarna, så de kommer att explodera. Du, vi... De håller på att skjuta på oss värst. Jag vet. Okej, nu drar vi. Ja, de kommer, Ja, hörni. Det var vid den här stunden Nikola insåg. Att han hade gjort... ett grovt misstag. Ett misstag som skulle kosta honom hans liv. För ni ser, det finns en polisbil med människor som vill döda honom. Just nu, i luften ovanför honom. Hans transport håller på att lämna. Vad händer näst? Ah, ja. Okej, jag slutar filma då. Men det blir allt för dagens... King of the Kill Highlights. Oh. Hoppas på att filma mer av det här. Vi blev så distraherade att vi glömde tacka er för att ni existerar. Tack så mycket. Bye bye. Aj, jag slog mig själv i huvudet.